Hallå eller? Jag har åsikter. Ni har gaming setups. Vad säger som att slå våra stora huvuden samman och reviewa lite gaming setups? Det har ju kommit in nya gaming setups några har tagits bort och några har uppdaterats. Som var alternativen man kunde höra om i förra videon. Men nu är vi tillbaka, det är torsdag igen, det är väldigt sent på torsdag. Sorry att jag inte har lyckats spela in detta tidigare, men jag har haft lite annat att stå i under dagen. Så ja, jag tänkte att vi kan gå igenom alla de här setupsen då va. Sist så var det egentligen faktiskt så att ni fick inte veta vad jag tyckte om era setups. För med det bracketet vi hade så var det snarare så att ni fick veta om ni var bättre eller sämre än den ni mötte. Så jag gjorde om bracketen lite. Eller jag har tagit bort bracketen helt och hållet och gjort så här istället. En tier list. Så det är ju lite modernt sådär att göra en tier list. Det är inne nu tycker många. Och ni ser ju att det inte är S, A, B, C, D, E eller liknande. Jag är ju charmerist. En gång charmerist, alltid charmerist och sådär. Och här har vi alla bidragen. Många som ni känner igen, några som ni inte känner igen. Och så hoppar vi väl rakt in i det. Bidrag nummer 01. Jag är ute och tältar lite grann själv och älskar att ta sådana här bilder när det är mörkt och så lyser det på tältet. Det har jag gjort några gånger. Och det säger ju inte jätteimponerande att ha som en bakgrundsbild på skrivbordet va. Men kolla hur bra det matchar datorn. I färger. Datorn lyser grönt, tältet lyser grönt. Det är perfekt. Stökigt skrivbord. RGB, såklart. Det är mycket nice. Är det samma mic som jag har? Det är nog som min nya mic. Kolla, det är ungefär samma vibe liksom. I alla fall en nice mic. Och RGB till och med på headset-mountet. Så ja, den här datorn kan ju anta vilken färg som helst. Och gör det med bravur. Men lite dunkelt, lite trångt. Jag tror att detta kommer vara en 4. Så vi lägger den på 4 där, helt enkelt. Och då ska det sägas att skulle jag få en 4 på en kurs på Chalmers så blir jag väldigt glad. Så det är inte dumt. Då har vi nästa. Det är den här. Lite ljusare. Två skärmar. Med lite Kerbal Space Program gubba på. Högtalare och så här va. Inte alls lika mycket RGB men fint belyst ändå. Två möss. Vad är syftet med det kan man ju undra lite grann. Men ja, den musen är snygg. Den ser väldigt mycket ut som den här. Så det är en fin mus liksom. Och även lite retro-gaming-prylar här då va. Så det är ju gaming, det ska man inte neka. Men inte så mycket RGB då. Men en fin setup. Kanske inte lika fin som den förra. Som hade lite mer RGB och så. Så jag kommer lägga den här i 3-tier. Vilket fortfarande är godkänt, ska det sägas. Nästa setup är den här. Då har vi två skärmar. Helt likadana. Och väldigt clean setup. Ska det sägas. Unisont färgad. Gillar det. Allting lyser blått. Det finns ingenting här som inte lyser blått förutom trolltungan. Är det faktiskt trolltungan det är bild på? Det ser så ut. Ja, allting lyser blått förutom trolltungan. Men den förklarar det med att det är en eld på den och en lite mysig camping. Återigen, camping och friluftstema på bakgrunden. Jag gillar det. Skärmarna kunde ha varit lite mer synkade om man bara hade tiltat dem 90 grader. Det är ju definitivt en 4. Frågan är om det är en 5. Nej, det är nog en 4 alltså. Det är nog en 4. Vi går vidare. Då har vi den här, ja. Den som ser så produktiv ut. Alltså jag är ju lite skeptisk. Är detta ett mekaniskt tangentbord? Jaha. Jag tänkte säga jag är lite skeptisk till ett sånt här liksom Apple
laptop-tangentbord liksom. Men det här är ju mekaniskt. Det är ganska likt, så jag tänker inte säga att detta inte är ett mekaniskt tangentbord helt enkelt. Och ja, då kan jag inte ge kritik på det. Det enda som är lite, det är ju sladdarna här som syns, men så får det väl vara om man också vill kunna jobba med sin laptop på samma skärm. Älskar ju återigen att behålla samma färg på både fläktar liksom i datorn och skärmen. Detta chassit är ju suveränt med glas åt alla håll. Jag är villig att det här är liksom någonstans mellan 4 och 5 också liksom. Frågan är om man jämför den då med den förra. Den förra hade ju mycket mera snygg belysning. Ja, båda de är högt upp på 4:an, men jag tror att de båda stannar på 4:an faktiskt. Så går vi vidare till den här. All right, just det. Stora högtalare. Ganska smal, det är inte så brett. Men det är ganska mycket som pågår, right? Många saker som inte riktigt flyter samman som en enhet om man säger så. Utan ja, men du har en tavla som är snygg i sig men som passar inte till skärmarna. Och så har du skärmarna som är snygga i sig men passar inte till den här lampan. Som inte passar till den här lampan. Så ja, det här är nog en trea skulle jag säga. Och då ser det ut så. Ännu ingen femma och ännu inget U. Då går vi vidare till den här. Och ja, det här var ju inte det finaste tangentbord jag sett. Det ser ut som ett vanligt kontorstangentbord. Annars är det ju en väldigt prydlig var väl ordet jag använde sist också. Jag tycker den är väldigt prydlig, även om den inte talar så mycket gaming. Det är antingen en trea eller en fyra. Den når absolut inte upp till den femmarna här. Är osynken i skärmarna tillräckligt för att slå ner det till en trea? Jag tror det. Hade skärmarna varit alignade på ett skärmstativ så hade den nog varit en fyra. Men nu drar vi den till en trea. Och nästa blir den här. Med det otroligt lilla skrivbordet som ändå fått plats med två skärmar. Som förvisso ser ut att kunna göra sig mycket mer synk. För den här skärmen sitter ju uppenbarligen på ett skärmstativ. Så jag antar att det är ett tvåarmsstativ som de här sitter på. Så frågan är, varför är inte den här upplyft? För de ser ungefär lika höga ut, båda skärmarna. Så de hade varit väldigt snygga om de var tillsammans. Grand Theft Auto 5 i fysiskt format. Vad trevligt. Det bidrar ju lite till gamingkänslan av det hela. Återigen en väldigt fin bakgrundsbild av, jag skulle gissa att detta är norra Norge. Till exempel Lofoten. Ser väl ut ungefär sådär. Inte den mest gaming, men det är absolut inte dåligt gjort för utrymmets skull. Hur ser de här ut? Vi har dem på 4:an, dem på 3:an. Den här känns ju som att den hänger hellre med de här än de här, får jag ju säga. Passar den inte in i det gänget bättre? Med alla liksom halvsynkade skärmar och så. Medan de här mer har helsynkade skärmar och RGB och liknande vad det nu är. Jag tror det får bli så. Nästa bild är den här. Det är jag. Vad trevligt som sagt med mig. Men där slutar nästan trevligheterna. Det är lite smutsig musmatta även om den är stor och fin, om man säger så. Det är ett smutsigt tangentbord med lite avsaknade tangenter. Och det är en halvdrucken Pepsi. Det kan man ju kanske inte kalla fult. Det är ju ganska cleant runt omkring, men jag tror att vi kan faktiskt ha oss vårt första U. Och i så fall så ber jag ju hemskt mycket om ursäkt till personen. Men det finns att jobba på. Det finns att jobba på. Då går vi vidare till den här då. Den är mycket, mycket behaglig att kolla på. Vi har växter och så gott som synkade skärmar. Skärmarna är ju i olika storlekar till att börja med. Men personen har i alla fall gjort ett gediget jobb med att få dem alignade. Ett litet tangentbord. Smidigt. Och den här då va.
fina musmattan. Orange lyser i datorn som matchar den orangea LED-listen under till, som också matchar den träfärgade bordsytan. Mycket trevligt. Det som skulle kunna göra den här setupen bättre, det är framförallt två saker jag tänker på. Dels en kabling, ett sånt här rör man kan köpa och trycka in alla kablar i så att de åker ner tillsammans istället för att hänga lite hejvilt så här. Och ett headset stand, antingen ståendes på bordet, gärna med orange lyser det också, eller utanför bordet om man säger så. Man kan ha en sån som hänger ner under bordet. Mycket snygg ändå. Kan detta vara en femma? Hur är den relativt de andra fyrorna? Den påminner ju mycket om de andra i fyran. Men jag tror nästan att den kan ta sig hela vägen upp. Jag vet inte varför, men jag gillar den här färgkombon. Det kan vara att jag är biased datateknolog som tycker att allt orange är snyggt. Men jag gillar den. Så den får faktiskt åka upp på femman. Den är lite snäppet över de här. Och de här två till exempel var ju så här borderline femmor. Så om den är snäppet över, då åker den upp på femman liksom. Den här är nian. Det är ett nytt bidrag. Och den verkar inte komma med när jag bläddrar med någon. Så vi tar den här nu istället. Och det här är en rejäl setup får man väl säga. Alltså, den översta skärmen. Man ska vara glad om man har en sån tv i en villa. Och den här tjommen har alltså en sån som en av fyra skärmar på sin setup. Herregud. Det är så många pixlar den här stackarens grafikkort måste räkna ut varje frame. Och sen har du två gigantiska högtalare. De intygar väl den musikintresserade känslan man redan får av två stycken prydligt upphängda gitarrer och ett keyboard. Och så en hel mixer uppe på tv-skärmen också. Så ja, det råder väl ingen tvivel om att detta är ett musikfan. Och sen då är en treskärmsetup som är hyfsat alignade. Liksom, den här skärmen går ner lite, den kunde ha varit lite högre upp, liksom någon centimeter. Men det är så gott som alignat. Det är så här man ska använda ett skärmstativ. Sen är det inte det mest unisoniska jag har sett. Det är en färg här och en annan färg här och en annan färg här. Och frågan är om liksom bara den råa kraften i hur mycket det finns kommer väga upp den till en femma, trots att det är liksom inte helt harmoniskt i tema. Den följer inte samma tema. Ja, alltså, jag tycker ju att det är jävligt snyggt med alla de här skärmarna. Jag kommer nog ge den här en femma. Det funkar hyfsat med färgerna också, ska sägas. Det är ju inte direkt helt katastrof. Det här lila, blå och så det röda, det flyter samman ganska bra liksom. Och då går vi vidare till den här. 90-graders skrivbordet, ja. Med datorn mellan skärmarna. Det är ju, som sagt, intressant. Men det gör ju att man ser datorn väldigt trevligt och sådär. Och man kan ju tänka sig att det är, alltså att sitta och kolla på film på den här skärmen och sitta och gibba på den här skärmen, det är en banger. Det är mycket cleant. Jag tänker till och med att det skulle kunna ha varit något mer på väggarna. Jag vet inte, alltså det är svårt att hitta saker som går att sätta på en sån här, ett snedtak. Men det blir nästan lite för cleant kan jag tycka när det är så här. Typ, hade den här personen varit intresserad av musikproduktion så hade det varit väldigt snyggt med en sån här ljuddämpningsmatta som zigzackar sig fram på taket. Men jag skulle ju inte gissa att det ligger till så. Dedikerad mic, snyggt, eller i alla fall hyfsat prydligt upphängda hörlurar. När man inte har ett eget ställ så får man ju använda mickens. Och det kan ju faktiskt dessutom hålla ner kluttret på skrivbordet. Så det är inte så dumt. Och synkade bakgrundsbilder är det ju. Det ser ut som liksom ungefär samma stil på de här lite anime-figur och så här. Så ja, jag tror att detta blir en fyra.
Boom. Och då går vi vidare till den här. I förra videon var en film. Eller en rörlig och pratande bild. Enligt Harry Potter då. Men just det, vi hade ju detta att knappt någon mus. Musen ligger gömd här inne någonstans. Och doftljus ifall det luktar gamer-ronk. Jag vet inte. Det finns nog ingenting i den här bilden förutom gamer-ronk-ljusen som säger gamer. Utan ganska kaotiskt åt alla håll. Och om man inte har en mus och ja, det här 3D-printade tangentbordet som är delat i två då. Vad fan ska man spela om man inte har en mus eller ett hyfsat rimligt tangentbord? Det är lite för mycket, eller det är ganska mycket för mycket bös. Det händer alldeles för mycket. Så, den här kommer faktiskt joina ansiktet på mig i UT. Sorry, men så blir det. Och nästa ser ut så här. Okej. Där är en dator. Och det där vinglaset ser ju läskigt placerat ut. Tappa gärna inte det ner i din laddare. Men det som skriker i den här setupen, det är ju kanske inte datorn eller vinglaset egentligen, utan en livstidsförbrukning av japanska figurines. Det är väldigt mycket japankultur här, va? Och hela grejen med att sitta på golvet istället för en gamingstol eller ens kontorstol eller ens kökspall. Lever ju lite upp till den här japanska kulturen som den här personen uppenbarligen dyrkar själva. Så webbkameran är censurerad genom ytterligare en anime waifu. Nice. Men en HP-laptop ståendes på ett berg av Japan. Det finns säkert många kategorier, den här skulle gå väldigt långt. Men när det kommer till gaming-setups, alltså även om japankultur och gamingkultur är väldigt nära relaterade, jag värderar verkligen 4chan och internetkultur in i det minsta, men det är inte riktigt den aspekten av internetkultur som kommer gå långt i den här tävlingen. Så sorry, men du får joina de andra i U-tieren. Det är bara två kvar. Och den första av dem ser ut så här. Keyboard i båda benämnelser ska det vara. Keyboard och keyboard och keyboard. Och en liten sån här grej. Alltså det är ju den här produktiva setupen. Jag är inte helt säker på hur man gamar på den här. Liksom, det finns ju inget utrymme att typ tilta tangentbordet några grader som man gärna gör. Det är en väldigt liten musmatta. Jag gillar ju det produktiva liksom. Kamera, det är ju ett delat intresse, minst sagt. Och musik är inte delat intresse. Om du som går in i detta har sett mina låtparodier så vet du att jag är inte den som är vassast på musikproduktion. Alltså jag är ju den som... Ett av de första programmeringsspråk jag lärde mig var AutoHotKey. Och sen köpte jag en Stream Deck och sen köpte jag en Stream Deck till. För jag ville ha fler knappar att trycka på som kunde göra allting åt mig. Så jag gillar ju hela den aspekten av detta. Och sen såklart, bilden på Lekani där är ju suveränt, va? Hate to break it to you, men du kommer inte gå till tier 5. Frågan är det tier 3 eller tier 4? I slutändan tror jag att det får bli en trea faktiskt. Vilket fortfarande är godkänt såklart. Men det är inte riktigt lika högt som lite mera gaming, lite mer rena setups. Och det betyder att vi har kommit fram till vår sista bidrag. Den här. Och det här är ju jävligt trevligt, må jag säga. Alltså man får väl säga att den här påminner lite om den som vann förra gången. Vars vinnare inte kunde ta emot priset. Det är liksom det här kalla. Dels har du den här skylten här då. Som ska sägas, det står alltså bidragarens namn här. Så det står Carls Gaming Room. Vilket är ganska coolt. Men nu har jag ju censurerat det då. För integritet och så här, va. Datorn,
det lyser inte inne i den, men kolla hur snyggt det blir med reflektionen. Det ser lite future ut liksom. Det här skulle kunna vara ett rymdskepp i Star Trek, om man säger så. Bara en skärm. Kunde gott ha fått en till någonstans, men sure. Det är en snygg skärm dock, lite curved med ganska tunna bezels, så det är ju nice. Är det här en Lego-bil? Porsche 911? Jag tror jag har kollat på den här på Legos hemsida. Jävligt nice bygge alltså. Och alltså det här. Den här kanske hamnar lite i skymundan. Men jag är ju en rock'n'roller liksom. Och att ha ett djävulstecken som headset mount. Så genialt. Var köpte du den? För jag vill ha en sån. Jag tycker ändå att detta är en ganska självklar tredje femma. Right? Och då tänker ni, men vad fan, nu är det tre stycken bidrag i tier 5. Hur tänkte du nu? Ja, jag får ju uppenbarligen gå vidare här och avgöra i efterhand. Så om vi nu då, bara de tre. All right, så vi har den här. Och den här. Och den här. I final. Om vi börjar ställa den här mot den här. Ja, vad fan ska jag säga? Det är så olika sätt att göra en snygg setup på. Den här går bara brute force. Allt ska finnas. Du ska kunna kolla på porr och film och serie och spela samtidigt. Och det kommer finnas en skärm till varje liksom. Och den här går mera på lite mer minimalistiskt. Även om den här fortfarande är ganska rejäl med två skärmar och en full-size dator och allt vad det är. Om jag ska dra en koppling till fotografi som jag håller på med en del. En sak man ska tänka på när man fotar landskapsbilder och liknande är att det ska inte vara för mycket. Ögonen ska direkt veta vad de ska kolla på. Och den här är exakt, det är lagom mycket i setupen för att man ska se exakt vad som händer. Medan här, alltså du behöver ta en ganska lång titt innan du förstår hur grym den här setupen är, right? Och då tycker jag att det är snyggare med den här metoden. Att ha det lite lugnare. Så jag kommer låta den här gå vidare och då möta den här. Det blir återigen en väldigt svår match. De är så jävla bra de här setupsen. Får jag göra en fuling? Det känns lite konstigt, men hear me out. Jag råkar veta att personen som skickade in detta bidraget inte kan ta emot ett fysiskt pris, utan hade önskat att få priset som ett presentkort. Vilket gör att jag skulle kunna ge delad första plats till de här två. Och skicka ett presentkort till den här. Och musmattan till den här. Ja, jag gör nog så faktiskt. Så jag hör av mig till de här två vinnarna då och kontrollerar att det är deras setups genom att de skickar en bild där jag ger lite extra instruktioner om hur bilden ska tas och så här. Och så säger jag grattis till er och tack till alla som bidragit. Och ja, until next time, om det nu blir en till tävling, en till video eller en till livestream du tunar in på, så kan du prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!